Man fick inte ha långa ben om man skulle sitta här bak. Nej du, jag har faktiskt legat där en natt och sovit i Tyskland. Men jag har aldrig haft så jävla ont i fötterna och benen som jag hade då. Hallå, hallå! Ja, hallå. Läget? Ja, det är väl hopp om livet. Ja, det är det. Ja. Hörru, idag är vi i ditt garage och vi ska titta på dina bilar. Ett märke jag aldrig hört talas om. Nej, Borgward Isabella tillverkade i Bremen i Tyskland under 1954 till 1961. Sen gick det åt skogen för de kursade. Aj då. Ja. Borgward, Hansa, Lloyd och Goliath var samma koncern. Ja, Lloyd känner jag till. Ja, Lloyd, Steven med Lloyden. Ja, exakt. Ja. Tvåtakt. Ja. Tvåtakts, ja. Den där skylten passar ju väldigt bra in här i det här garaget. Ja då, den pryder sin plats tycker jag. Ja, verkligen. Ja. För du har ju inte bara en bil här inne. Nej. Det är ju fullt här. Ja, det är det. Ja, den första jag köpte den finns ju inte. Det var en Isabella Coupé i Oskarshamn som var lite lätt krockskadad. Och den tänkte jag skulle ha i 2 år tänkte jag, sen skrotade jag eländet. För det var ju inga priser på dem för 40-50 år sedan. Ja, 50 år sedan måste det ju vara. 1970. Den bilen går faktiskt i Uppsala idag. Så den hade jag i 40 år. Men du har köpt på dig ett gäng alltså? Ja, det har blivit alldeles för många. Jag äger 4 stycken som är körbara. Helrenoverade. Och sen finns det väl 5-6 stycken till här som står på tur. Men du har en av varje modell? Jag har en av var modell, ja. Så du har en sedan, du har en kombi, en coupé och en sedan cabriolet? Sedan cabriolet, ja. Men du bygger väl också en, va? Ja, jag håller på och försöker få ihop en coupé-cab. Det tillverkades lite över 200 000 Isabella. Och jag tror det var någonstans på 10-11 000 kombi och 9 500 kupéer. Och resten var ju sedaner då. Cabriolet tillverkades efter vad jag tror var 500 utav sedanmodellen. Coupé-modellen tillverkades 19. Oj! Och det var en firma i Köln, Karl Dutch, som även tillverkade, jag tror till Opel och Ford. Taunus gjorde det. Taunusen, ja. Som tillverkade dem åt dem. Isabella, det är modellen då av Borgward? Ja, Isabella är själva modellen. Ja. De tillverkade ju även en stor som heter P100 från 59 till 61. Men det var bara i 2200X. Är det riktigt busväder ute? Ja, det var inget vidare. Får vi bara köra ut bilarna och så börjar det regna. Så nu får vi ta in dem igen. Ja, vi får plocka in dem, ja. Ja, så det får bli en liten specialare. Så vi är här inne idag. Och här är en coupé. Här är en coupé, ja. Jag tycker den är väldigt lik en Karmangia. Ja, den är inte helt olika alls. Det gick ju ett delakt rykte när Karmangian kom. Så hade Karl Borgwards hustru fått se en Karmangia och hon tyckte det var en väldigt fin bil. Så där ville hon ha en. Men det kunde ju inte Karl Borgward låta hustrun köra en folkvagn inte. Så därför växte det väl fram med den här kupén. Om det nu är sant ryktet, det vet jag inte. Men vi får låta det vara sant. Vi får låta det vara. Den är ju lite större än vad Karmangian är. Men som sagt, modellen är ju ganska lika. Himla vacker bil, tycker jag. Den var faktiskt valt, antingen var det Europas eller om det var världens vackraste kupé på Parismässan 1957. Och där sitter ju en TS-motor. TS, vad står det för? TS står för Turning Spot. 2-stegsförgasare. En 1,5 liters motor. 4-cylindrig, ja. Många tror att det är överliggande kammar på eftersom de här lacken sitter där, men det är det inte. Utan där justerar man bara ventilerna. Och TS-motorn sitter ju som sagt en 2-stegs dubbelförgasare. Det var samma motor. Däremot var det en enkelförgasare och lite mindre ventiler. Lite lägre kompression. Så den var bara på 60 hästar. Och det var väl enda, vad jag vet, märket som hade 10 000 mils motorgaranti. Eller 5 år. Oj! De är jättedriftsäkra. Den är väl vad ska vi säga, i klass med gamla Volvo-motorn.
Den här ser ju lite lyxigare ut. Det är kupén och även TS:en var ju lite bättre. Eller bättre, de var bra de andra också. Och de här är ju nysydda. Helt efter originalet. Utav en i Tranås, Lennart Andersson. Det är faktiskt trä. Eller faner. Men det är spånskiva som är pressad och klädd med faner. Rattväxel, fyrväxlad, elsynkroniserade. Och sen är knapparna lite speciella där. Det är ju som ett dragspel. Ja, det är ju lyse och fläktar, vindrutetakare. Ja, den här det var väl skrotskick. Det fanns egentligen inte en hel plåt. De flesta talade om för mig att det gick inte att göra bil av den. Då var jag ju tvungen till att börja. Hur var det med golv då? Ja, det var tillverkat nytt. Men det fanns ingen golv eller? Nej, det var helt rostfritt. Ja. Fanns ingen rost. Ingen plåt heller. Ja, den tog nog 6-7 år. Men det var ju bara under fritid då. Kvällar och helger, ja. Och semestrar. Men hur är det att få tag på delar till någonting som ett bilmärke som inte finns längre? Ja, Tyskland finns ju mycket och jag har väl alldeles för mycket. Och det som det inte finns så får jag en tillverka. Men gör du allting själv då? Eller? Ja. Vad är det du tillverkar då? Ja, det är ju bara alla plåtar. Däremot slitdelar och sånt, det finns ju att köpa i Tyskland. Och sen har jag väl alldeles för stort lager själv. Som jag försöker att plocka ut till borgvarägare. Men kolvar och sånt där då, får man tag på sånt? Ja, det finns. Både här och Tyskland finns ju, och det finns nytillverkade faktiskt med. Det här är ju begagnade som är helt intakta. Är det dyra delar då? Nytillverkade kolvar ligger väl på en 5 000 kronor. Det är ju ett renoverat topplock till en TS. Nej, det är väl sånt som bilar som jag har skrotat och motorer och så rättar till. Men om du vill ha tag på en motor, vad gör man då? Är det i Tyskland man kontaktar? Nej, vill jag ha tag på en motor så då går jag och hämtar en. Ja, ja du ja, men ja. Om jag skulle ha köpt en sån här och behöver tag på en motor. motor. Då kan du komma hit så kan du få med en motor. Ja, men det är bra att veta. Ja. Men du har mycket delar alltså? Jag har jättemycket delar faktiskt. Ja, kombin är ju en 61-62 och tillverkades bara i ett par hundra exemplar. Och det är att bakluckan går uppåt, inte som en vanlig dörr. Det finns ett par 3 renoveringsobjekt. Men det är den enda rullande vad jag vet i Sverige. Ja, kombin hittade jag i Tranås faktiskt. Det var en bekant där som var med i klubben som köpte den ifrån Borås, Frölich, som hade mattaffären, som han köpte den utav och var meningen att han skulle rätta till den. Och jag skulle rätta till motorn var meningen. Men sen tyvärr så dog han, den här Tranåskillen. Så efter 3-4-5 år så köpte jag den utav änkan. Där den stod still, orenoverad. Och sen hade jag väl den här i ungefär 15 år innan jag började med att renovera den. Men var den här också dålig eller började? Ja, men den är inte så dålig som vad kupén var. Det här är lite modernare. Det är lite modernare där, ja. Det är i princip samma instrument som var på den stora Borgward P100. Ja, detta är faktiskt originalinredning. Den är omsydd lite och stoppad. Den hade ju suttit ner sig lite. Men annars är det är ju inte bytt något här. Det fanns ingen fyrdörras. Efter vad vi påstår så taxichaufförerna i Tyskland vill ju ha en fyrdörras. Men det tyckte väl inte Carl Borgward att det skulle bli. Ja, det är de ifrån 59. Är det sådana bakljus. Tidigare var det 58 var det en mer vad ska vi säga, bulligare baklampa. Och där satt det bara 2 glödlampor i dem. Så bromsen och blinken var en glödlampa. Så bromsade du och blinkade så blinkade den ena och bromsen på den andra bara. Så det var lite speciellt. Och här framme har vi en sedan då? Här har vi en sedan, ja. Årsmodell? 61. Sedanbilen har kommit ifrån Malmbäck. När jag fick tag på den, vem som har haft den tidigare vet jag inte riktigt. Jag har inte forskat i det. Den stod ju i ett garage och inte var körd med på bra länge. Och den var ju egentligen en jättebra bil. De bytte skärmar på den och jag tror halva tröskellåda på i sidan.
och renoverade motorn. Och sen fungerade ju den. Det är ju en helt annan instrumentbräda. Annars var den faktiskt jättebra egentligen. Otroligt bra. Den här skulle varit en enkelförgasare, men det blir en TS-motor i denna. Och enkel motor att renovera. Så det är ju inga konstigheter med dem. Finns det många bilar kvar i världen? Ja, jag vet inte antalet. Men Tyskland finns ju ganska många. Ja. Och som sagt i Sverige, om vi är strax under 200 medlemmar så borde det ju vara i alla fall en 300-400 bilar. Men var det en dyr bil då att köpa på slutet av 50-talet? Nej, den låg väl, om vi säger när Amazonen kom ut så låg de väl ungefär lika i prisklass. Kupén däremot var väl dubbelt så dyr. Jag har hört någonstans på 19 000 1957. Och det var ju mycket pengar. Det är väldigt mycket pengar. Ja. Men var det en populär bil i Sverige då? Ja, det var det. Vissa områden i alla fall. Det hade väl med bilförsäljarna att göra. Ja, det var en bra bil. Utom de första årsmodellerna, för de rostade ju lite över det normala. Och fick ju ett litet öknamn där med Hon dansade en sommar. Rosten hade ätit upp den sen då eller? Ja. Men vad hände med Borgward sen då? Gick de i konkurs? De gick i konkurs 1961 med hjälp av ett par andra bilfabrikanter. Det var någon konsult som var knuten till BMW som gubbarna i Bremen, kommungubbar, fick tag på som skulle göra en utvärdering på Borgward. Han konstaterade att det var bankrutt allting. Så Karl Borgward plockade de av nycklarna och tillsatte några kommungubbar som skulle sköta företaget och det gick ju inte. Och så blev det konkurs och det såldes ut. Så den stora P100, det såldes de grejerna till Mexiko. Så där tillverkades den i ungefär 2000 exemplar sen efter. Problemet var ju att när konkursen var över och allt var utrett så fanns det ju ett antal miljoner D-mark över. Det skulle inte varit konkurs. Aj då. Ja. Jag tror in i Bremen låg det väl 3 fabriker. Lloydfabriken och den i Sebalsbrück utanför Bremen. Och den har Mercedes idag. Så det är Mercedes största fabrik. Ligger i Bremen och det är gamla Borgward-fabriken. På de tidigare så var ju romben mycket större. Så den gick ju faktiskt upp i motorhuven. Och de allra första, där satte plåt, det var utstansat plåt så det var som ribbe på det hållet också. Den här cabben byggde jag faktiskt på lite över ett år på fritid. Det här har ju varit en sedan tidigare. Då fick jag ju förlänga ifrån bagageluckan och fram. Var det svårt att bygga? Nej, det var lättare detta än att bygga kupén som cab. För här är ju skärmarna, går ju att plocka den dem så då är den ju fritt inne. Där cabben går ner här. Nej, det var väl inte så svårt. Egentligen. Vad säger du ja? Ja. 54 till 56. Då var instrumentbrädan helt brun. En mörkbrun. Och i regel tygklädsel var det ju dem. 57 kom det den ljusa instrumentbrädan. Och sen höll det ju igen till 61 det här. Utom då 61-62 som blev den svarta. Och det är den som du har i kombin? Kombin, ja. Sedanen var ju som i kombin, hel soffa. TS:en var ju de här separata stolarna. Men den är ju nysydd. Ja, nysydd för 30 år sedan. Man fick inte ha långa ben om man skulle sitta här bak. Nej du, jag har faktiskt legat där en natt och sovit i Tyskland. Nej, det är omöjligt. Idag är det garanterat omöjligt. Men jag har aldrig haft så jävla ont i fötterna och benen som jag hade då. Vi fick inte tag på något hotellrum. Ja, jag vet inte hur mycket jag sov men det var inte många minuter. Och jäkligt ont i vristerna. Så jag vill inte göra om det. Det här är nästa projekt, ja. Och det här är en kupé som ska bli en cab? Det ska bli en cab, ja. Taket är ju denplockat, gjordes i söndags förresten. Så det är rätt färskt. Den svartvita kupén så fick jag byta plåten. Om vi drar ett streck rätt över här. Så var allt under bytt på den. Vad det är som rostar på dem så är det ju denna torpedväggen.
Och det är ju först när jag har gjort en ny plåt där. Den, eftersom det här blir en cabriolet, har jag fått lägga dit den förstärkningen. Och även här inne är det ju förstärkningar med en fyrkantsprofil plus en profil som jag har knäckt. Och innertröskeln som inte syns där. Och sen lägger det en tröskel inuti det här. Plus att den yttertröskeln. Och golvet, som vi sa, det ser ut så. Så det är ju helt nytt alltihop på. Även de här rambalkarna har jag fått byta. Men hur tänker du här då? Du har kapat av taket bara. Ja, och provmonterat cabställningen. Men de sitter väl inte riktigt där den ska sitta. För det blir lite plock sen. Jag måste ha rutramen. Måste jag göra klar först. Här uppe. Sen ska det byggas om in här. Där cabben ska ner. Så det här bak är ju en hel del kvar. Men du gillar att tillverka grejer, säger jag ju. Ja, det är rätt kul. Om man bara får till att passa. Har du någon erfarenhet att renovera bilar innan du började? Nej, det har väl vuxit fram. Utav misstag som man gör. Så får man försöka lära sig till nästa gång. Så en del är väl lite knepigt kanske att göra. Vissa delar. Som innertröskeln, här är ju, den finns ju faktiskt att köpa i Tyskland. Men eftersom jag har en plåtknäck så kan jag ju knäcka den själv. Och sen har jag gjort lite pressverktyg. Den kan pressa ut vissa förstärkningar. Det gör sig väl inte själv riktigt, det går inte att påstå. Isabellan hade väldigt lik delar med varandra mellan modellerna. Ja, kupén och sedanen och kombin. Allt var samma bottenplatta. Så sedanen och kombin och TS, vanlig TSen, det är i princip samma kaross. Kupén har ju samma bottenplatta. Men däremot inga skärmar eller någonting stämmer ju. Så det är bara kupén där. Men bottenplattan är samma. Det är ju en fördel för jag gjorde ju den här snurran. Så där kan jag ju ha samma fästpunkter på vilken Isabella som helst. Och det är ju en fördel. Vilka fantastiska bilar du har. Ja, de är väl rätt bra faktiskt. Det här har du gjort jättebra. Ja, jag försöker i alla fall. Och göra så gott det går. Och vi får hoppas att det blir träffar i sommar. Jag hoppas jag får se det på någon träff då framöver här. Det lär du få göra. Vi får säga på återseende och tusen tack för att du har tagit din tid. Ja, tack så bra. Hej på det. Hej då.